Hjertelig velkommen til Småland. Vi skal gjøre hyss. Hvilket hyss i dag? I dag skal vi hysse med folk. Vi skal ringe på til tilfeldige folk i gaten. Og så skal vi se hvor mange glass vann vi klarer å få ut av dem. Før vi blir anmeldt til politiet. Hvor mange glass tror du at vi får? 99. Hei! Hei! Hei, ursäkta. Jeg arbeider nere her. Undrar om jeg skulle kunne få et glas vatten. Jeg er så tørstig. Du, det får du gå någon annanstans. Var arbeider du någonstans? Nere, på hälften. Ja, då får du ta det då. Okej. Hei, takk. Fan är middag, Johanna. Zero. Hej! God afton. Jag är en vandrare. Jag har gått lite långt och jag undrar om det är möjligt att få lite vatten. Ett glas vatten hos dig. Ja, det jag stänger dörren här då. Ja. Det går fint. Tack. Oh, tack så mycket. Men det är väl ingen vandrare. Du har ju bilen stående där. Men det är inte min bil. Alltså. Nej. Skulle det vara möjligt att få ett glas till? Ja. Åh, tack snälla. Har du för anledning att gå runt och dricka vatten då? Nej, vi arbetar här nere. Men jag tog inte min och vatten. Skulle jag kunna få ett glas till? Ja, men det fick du alltså. Ja, men ett till. Ett. Vadå? Ett till. Nej, nu är det bra. Nu är det bra. Okej, förlåt. Tack. Du var lite Emil i Lundeberga. Ja, tack för det. Du vet vad det är. Ja. Den känner du. Mm. Kunde jag få ett till? Ja. Kommer du då? Yes. Oh, du inget annat du... Ja, har de... Oh, ja, tack. Ja, tack för det. Du är bara enda med törst. De, och de här bollarna. Ja. Är det bra att bo här? Nej. Ja, det är kanske lite mycket, men går det bra med ett glas till? Jag är så himla törstig. Och skulle man kunna få med ett glas till? Jag är så törstig. Ja. Kunde fått det med. Du var bottenlös. Mm. Går det bra nu då? Om jag kan få ett till så är jag jätteglad. Vill du ha en flaska med vatten? Ja, jag gärna. Om du tar ett glas till och sen en flaska kanske. Ja, det är jättebra. Det är en gåva att vi har så gott vatten här i landet. Ja, jag tror det. Det skulle nog gå bra. Mm. Jag brukar inte när det kommer så här, men jag... Du ser tillförlitlig ut. Ja, tack för det. Vore det möjligt med ett sista glas innan jag går? Sen så har jag den här till turen, va? Ja. Man lutar då. Nej, det går bra. Ska jag få en sista glas och sen så går jag? Vi var så gott igång, va? Tack så mycket. Tack så hemskt mycket. Ursäkta för mitt störande. Ja, okay. Det är ingen fara. Hej. Thank you.